Hej och välkomna till en ny YouTube med mig, Fredrik Stenberg. Och idag ska vi köra lite challenge. Och den challenge vi ska göra går lite emot mina principer, eftersom att jag alltid använder borstar eller andra produkter när jag sminkar mig. Och idag ska vi ändra sminka oss med händerna. Vi ska göra bas med händerna, skugga med händerna. Vi ska göra allt med händerna. Så jag kommer verkligen bara, hur kommer detta sluta? Hur kommer detta bli? Vi vet inte, men liksom vi känner. Hej, hej, hej. Och välkomna. Nej, så att vi lär mig att se hur detta slutar. Men så är ni hjärtligt välkomna i fall. Så nu kör vi igång. Och första steget då är primer. Och primer är lite såhär, det är lugnt. Eftersom att primer kan jag ibland sätta med mina fingrar och händer. Så jag lägger mig redo för det första steget. Men som just, jag blir rädd. Alltså, foundation och sånt, det blir bra med värmen. Men sen så kommer all smuts och allting. Och sen kommer där och bara, skugga, det kommer bli att jag blir rädd. Men jag känner sen så länge blir man bara, Och man ska ju våga gå ifrån det man är rädd för. Och man ska våga göra någonting annorlunda. Så liksom jag ska gå ut och få min comfort zone till den här rädd. Och till foundation kommer vi ta den här från Huda Beauty. Som är nyans 170. Och den köpte jag i Prag. Så den lilla videon kan jag länka här uppe någonstans i hörnet. Och liksom det här är, this is scary. Alltså jag vet inte riktigt hur det här kommer sluta. Det enda jag vet är att det här är egentligen bra. Eller alltså inte kanske bra. Men värmen gör så att allt, man kanske ska göra så här. Jag vet faktiskt inte. Det enda jag vet är att värmen, om man har någon värme, för vi säger cold as heart, de har ju ingen värme. Men värmen ska göra så att allting bara smälter ihop mycket mer och till en härligare nyans. Och till concealer kommer vi ta den här från Bare Minerals. Och så kommer vi ha den här färgen i nyansen light. Och jag känner att vi duttar lite så här först, för jag tror det blir lättare att dutta så här för att sen kunna smeta ut det. Men jag vet inte, jag antar bara. Och nu antar jag bara att det duttar. Alltså jag känner ju att den här värmen man ska använda, eller ta nytta av, ja, den finns ju inte. Alltså jag fryser så jättemycket om nu med mina fingrar. Jag vet inte varför, men det bara kom från ingenstans bara kallt. Om jag skriver vad jag själv tycker, så tycker jag att, alltså hur det ser ut just nu i själva kameran, så ser det jättefint och jättebra ut. Men sen ser det inte riktigt hur det kommer ut sen. För ibland ser det annorlunda ut på, alltså när man kollar upp det. Men just nu ser det bara, wii! Och fint ut. Och till puder så kommer vi ta det här från Luminés, som är deras transparenta puder. Och här blir jag lite, här blir jag väldigt nervös. Liksom, jag känner att den här blir lite fusk. Så att vi får väl typ, alltså hur fan ska jag göra detta? Haha! Man kan göra så här tror jag. Eller tar jag bort sminket då? Jag vet inte. Någonting som är positivt är att man bara, åh vad lent och skönt. Och man bara, smeka ansiktet. För att skapa lite linjer, definitioner och djup och värme, så ska jag använda Anastasias contouring kit. Och sen så har de tre olika nyanser. Så jag ska väl använda lite den här med till contouring. Och någon av de två sen för att verkligen värma upp det här ansiktet. Men alltså det här kan se ut hur som helst. Kommer jag bli världstjänstmodell eller kommer jag bli en bajskorv? Jag ser just nu ut som en fisk och bara blub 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 blub. Vi måste få alla linjer skarpa. Vi tar en av de här färgerna och så tar vi en väldigt stor yta av vår hand så här. Kanske, nej jag vet inte. Och sen tänker jag vi gör så här. Vi dabbar in först. Och sen blandar vi med vår flata. För den största rädslan jag har, det är bara att allt smink jag har under bara ska försvinna. För liksom jag gnuggar ju verkligen och gnuggar. Och jag känner så här att det kanske är värre än för att man har haft så här, vad ska man säga, oljehy. Men jag är ju torrhy, så det kanske sitter kvar lite bättre då förhoppningsvis. Vi borde få lite djup och definition. Och då är det dags för de våriga kinbenen. Ja, det här gjorde mig lite rädd, men vi kör. Vi hoppas på det bästa. Det kan ju aldrig bli för hemskt. Och eftersom jag inte äger någon riktigt ren rouge, så kommer jag använda den här paletten från Linda. Vad heter den? Linda Hallberg. Inifit paletten. Ni vet den där. Och sen så kommer vi använda den här nyansen. Och sen så liksom gör jag väl som jag gjorde med alltså med bronsen. Vi dabbar lite utanför. Men jag tror man kan göra så här. Jag vet inte, syns det någonting? Kom fram, pigmenten, kom fram! Det jag är mest nu nervös över, eftersom jag ska använda highlighter och jag är en väldigt torr person, och då är det ganska lätt att bli bara sträck med borste. Och nu så ska jag sitta där bara med lite finger och man bara kommer här, bara, hallå, är jag bra på det här? Eller jag vet inte vad jag gör, men ni vet. Ja, men vi märker väl, vi ska använda i alla fall den här glove kit från Anastasia som highlighter, för ni ser den har BAM colors. Och jag tänkte att vi ska använda cirka den här på kindbenen i alla fall. Och märker se hur det slutar. And that's how you snatch a glow. Med endast dina händer. Jag känner liksom så här att glowet har varit mer intensivt. Glowet har varit mer precisivt. Och glowet har varit mer allt
än vad det är nu. Men jag känner även just det här att det har ju varit värre. Alltså det har ju sett värre ut. Och då, mina damer, herrar och herrar, ska vi ha ögonbrynen. Och det här kan sluta hur som helst. Och vi ska använda Anastasias dipppomad som är ganska populär i färgen Soft Brown. Och jag känner väl bara så här att det här... Hade jag haft en lång nagel så ja, men nu får jag använda mina fingrar. Ah, gud! Åh, fan! Och så känner jag att jag bara måste karva ut mina ögonbryn. Bara lite grann. Jag brukar inte karva i vanliga fall, men så nu är det här ett brutalt nödläge. Och till ögonskugga så kan jag använda den här paletten från Smash It som jag köpte någon gång på Coco Panda. Vet inte var, vet inte vart ifrån och liksom hur. Men jag tyckte det var fina färger liksom. Ba-bam! Hur det här kommer sluta... Det är jag mest nervös över eftersom att jag tycker att ögonskugga är svårt att göra även när man använder borstar. Liksom jag vill alltid göra mer och mer avancerat, men så kommer man där och bara nej, det gick inte. Jag känner såhär, jag har ju sett värre ut i alla fall, så det är lite positivt i alla fall, antar jag, hoppas jag. Och för att få det här glowet i mina ögon så använder jag den här paletten ifrån Colourpop och så använder jag den här nyansen. Och den heter Uptight. Väldigt fin, väldigt glänsande, väldigt in your face shine. Och då mina vänner, damer, bekanta och allt möjligt vad nu kan vara, fans, jag vet inte, lämna. Och då ska vi ta den här fantastiskt fina färgen som heter matt vintage rosa. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra så. Alltså nej, jag får göra så här typ. Från kontakt. Alltså inte de här. Alltså läppstift har ju detta för att gå av om man inte var som så bara kontakt, snälla. Och sen. Det jag dock upptäckte var att liksom när man skulle ta duttade läppstiftet på, alltså själva fingret för att jag tar på läpparna, all pigment försvann, så jag är inte så ni ser att det är någonting på, men det är i alla fall någonting på. Och jag känner så här att det här är det slutgiltiga resultatet, jag kan inte ta någon setting spray med fingrarna för då måste jag hälla ut det som är det här, så känns det att det kommer bara rinna ner och nej, det kommer vi inte göra. Så jag känner att vi ska ta lite så här ego-pix för att jag är lite slay. Det var allting för idag. Glöm inte att gilla, kommentera eller göra någonting annat. Trycka här för att komma till en föregående video eller prenumerera. Eller trycka här för att komma till en rekommenderad video. Så här så syns vi igen. Puss och kram.